Nästa. Vilka är ekohonor och vilka är uttryck? Uttryck, om ni ser ingen lika med tecken, det är uttryck. Så det betyder att A och B är uttryck. Och sen C och D är ekohonor. Det är jätteviktigt att ni måste ha vänsterled och högerled när vi pratar om ekohonor. Hittar ni inte det, så det är inte en ekohon, det är ett uttryck.